till dagens lucka. Idag ska jag ge ett boktips som kan vara en bra julklapp om man inte kommer på vad man ska ge någon. Boken heter Den lilla bokhandeln runt hörnet. Det här är andra delen. Det finns en del före, men den har inte jag läst. Men man kan läsa den utan att ha läst första delen. Den handlar om en ensamstående mamma som heter Zoe. Som har det svårt i livet med pengar och förskola. Och ett barn som är jättegammalt men inte har lärt sig prata än. Och hon åker till en ny stad där hon får två jobb och en ny vän. Ena vännen som det handlar om handlar mycket om i första boken. Så det är en bra julklapp enligt mig. Vi syns i nästa lucka. God jul!